12 syskon gick till doktorn med sina små besvär. Doktorn hette Tiden. Har du varit där? Först går januari, hans fötter är för kalla, som traskar februari alldeles för kort. Och stackars gossen mars, den våtaste av dem alla. Och snälla farbror doktorn, ge honom något torrt. April, den minsta flickan, är grön på hela kroppen. Hon vill så rysligt gärna bli vit som du förstår. Maj har stora blommor på själva huvudknoppen. Och juni kan ej sova för ljusets skull i år. Nu stånkar tjocka juli och svettas under kragen och flämtar till augusti. Vi får nog värmeslag. September vacklar efter och håller sig för magen. Jag åt för mycket fallfrukt. Dumma, dumma jag. Oktober har som otur, han tappar allt i håret. November är så ledsen, så dyster och så lång. December åker släde längst ut på hela året. Och fruktar januari som kommer nästa gång. Men doktortiden skrattar och reser sig från stolen. Ni är friska allihopa. Marsch hem och koka te. Och sen går alla månader och hoppar bort i solen vid doktortidens villa. Gå dit så får du se.